Hallå Kent, det är Karlstad, hoppas du mår bra. Du har lätt snöväder, du har inte här. Här är det snöstorm, det är så fantastiskt roligt. Jag älskar snöstorm och jag älskar Karlstad, där solen alltid skiner. Vad ska du göra? Du har alla förutsättningar för att hitta på något roligt. Ut och bygg snögubbar, ut och buskör på någon sjö som har frusit. Fantastiskt, jag älskar snö.